Var det bara på riktigt? Kärgårdsrådets vägnan glädjen att hälsa er alla varmt välkommen i vår traditionella kärgårdsfest här på Köpmanholm. Framförallt vill jag hälsa vår festtalare, museichef Pekka Toivanen, hjärtligt välkommen. Vi ser fram emot vad du har att säga om vår gamla kärgård, om kärgårdslivet förr i tiden. Vi har också gäster från föreningen Andra Sönnen i Karleby med oss här. Och som har under förmiddagens lopp bekantat sig med vår unika kärgård och vår verksamhet i kärgården. Ni är naturligtvis också hjärtligt välkomna. Jag vill också hälsa alla medverkande i vårt program som år efter år återkommer och ger storartade uppvisningar. Varmt välkomna. Jag vill framföra ett innerligt tack för er medverkan. Vi har i dagarna kunnat färdigställa den andra stugan här på Köpmanholmen, som så småningom ska bilda ett gammaldags kärrstugosamhälle. För detta får jag passa på att tacka Boris Renlund och Svenska riksdagsgruppen, kommunerna och städerna för det bidrag vi fått för ändamålet och för vår verksamhet. Jag vill också tacka bröderna Slussnäs för donationen av stugan och en del lösöre som följer med stugan. Om allt går enligt planerna så står ett nytt serveringshus här färdigt i nästa års kärgårdsfest.
Ett stort tack också till de som jobbade i de olika grupperna för den värdefulla arbete ni gjort för vår kärgård och vår förening. Fritiden för oss kommer ju att öka från år till år, och därför behöver vi ett allt större behov att tillbringa vår lediga tid till rekreation i vår unika kärgård. Därför tror jag att kärgårdsrådet bör värna och skydda vår närmiljö, så att kommande generationer kan dra samma nytta och nöja vår kärgård som vi har gjort. Vattenföroreningen från industrin är för tillfället under kontroll, men faror hotar fortfarande, så kärgårdsrådet får vara på sin vakt. Däremot har föroreningar speciellt från farmningen ökat i oroväckande grad, som genom avrinning från farmområdena så småningom kommer ut i kärgården med ökad växtlighet som följd. Jag sa det i fjol här på samma ställe, att vi inte vill skada de människor som är sysselsatta i dessa näringar, utan vi vill komma åt föroreningarna. 1985 tog kärgårdets initiativ till nyreglering av Larsmo Öjasjön, en sötvattenreservoar för industrin i Jakobstad och Karlby, med en areal av 85 kvadratkilometer och ett medeldjup av 2,3 meter som försvinner om sådär 100 år om ingenting görs. Avsikten är att åstadkomma en mera ändamålsenlig reglering. Man avser att bortkoppla landhöjningens inverkan från sjöområdet. Kärgårdsrådet emotser projektets färdigställande. Något om aktuella arbeten i föreningen. Muddringsarbeten har i år inventerats tillsammans med Karlby vatten- och miljödistrikt, utgående från generalplanen för vår kärgård. Större projekt är inte aktuella i år, men i vissa farleder kommer till exempel sten att tas bort och en del muddras för cirka 70 000 mark. Kärgårdsrådets andel blir 30 000 mark. Däremot kommer några farleder att planera för större muddringar, såsom infarten till Njosundöja och farleder vid Nommestin utanför Jarlsundsdal. Sonamoleden muddras av väg och vatten till 2,4 meter seglingsdjup, förhoppningsvis i början nästa sommar. Vi har vidare även Kärrstugoprojekt som måste köras igång, och Remmagrundet i Öja och stugan på Kallberget. Och nödhamnsprojektet på Kallberget måste igångsättas. I år har vi också fortsatt med ett läger i natur- och miljöfostran för våra barn och ungdomar under 3 intensiva dygn här på Köpmanholmen. Ungdomarna har iståndsatt en naturstig som går runt holmen med skyltar som berättar om olika saker. Vi kan ta gärna med stigen. Samtidigt har ungdomarna fått lära sig hur man umgås med naturen och hur man skyddar vår ömtåliga miljö. Vi har vidare gynnat småbåtstrafiken i kärgården genom att ge ut 3 reviderade upplagan av föreningens kärgårdskort, som ni får köpa här på festplatsen. Utprickningen av farleden har skett till den del det har behövt. Kärgårdsrådet strävar även till att kunna fortsätta med naturvetenskapliga arbeten i kärgården, och hoppas kunna utveckla den genom den fond som bildats efter vår avlidne vän Brita Svank. Medel som kommer kärgårdsfonden till godo kan betalas in till Sparbanken Deposita eller till Föreningsbanken i Jakobstad. Medel ur fonden kan sökas exempelvis av unga forskare som har Krokus som bas för sin forskning. Motiverad ansökan med forskningsplan ska riktas till Föreningen Kärgårdsrådet RF som vid behov ber om sakkunnig utlåtande. Kärgårdsrådet strävar ständigt till att få flera medlemmar, speciellt yngre med i våra led, och fler som stöder vår verksamhet. Kärgårdsrådet håller på att förgubbas och förgummas, så att säga. Nya medlemmar kan anteckna sig idag på en lista. Med dessa ord vill jag ännu en gång hälsa er mycket varmt välkomna.
kyrkogård. Jag vill passa på här nu för en sätter riktigt brakar loss att tacka. Jag representerar nämligen föreningen Andra Sjön. Det är en förening som verkar för likartade syften i Nykarleby-skärgård. Det är en registrerad förening och vi har 151 hushåll med i vår förening. Vi har varit verksamma i 3 år. Och vi har nu på förmiddagen fått den här stora möjligheten att se lite på den här unika skärgården, Larsmo skärgård. Jag tänkte för mig själv att Larsmo-borna, de som har villa här, de måste känna det som en lottovinst att få bo och verka i den här skärgården och hitta sin fritid här. Så fint är det här. Och samtidigt som vi åkte runt här så ser man ju mycket synligt det arbete som skärgårdsrådet har gjort. Det är ett fantastiskt jobb, tycker jag, som skärgårdsrådet har sysslat med sedan 1979, om jag hörde rätt på vår förträffliga guide på Erik Haglund. Men i alla fall, det här muddringsarbetet och de utpekade farlederna har gjort det möjligt för de som verkar här att på ett mycket fint sätt få se den skärgård som de bor i. Och det vill jag då tacka på Erik. Och jag kan säga så här att det har nog gett oss mer smak. Vi har tagit väldigt mycket lärdom av allt det som vi har fått sida och vi ska jobba för samma sak. Och detta, Bo Erik Haglund och Skärgårdsrådet, så framför vi vårt tack här och önskar publiken en mycket trevlig fest här idag. Tack ska ni ha. Thank you.
Ylevo festtalare, museichef Pekka Toivonen. Varsågod. Bästa skärgårdsvänner. Bilderna här på Sjömansholmen leder självmant tankarna till det tidigare skärgårdslivet i Lasmo, till det så kallade Sebodrifte. Fast man inte använde ordet Sebodrifte, utan man talade om skärgstugorna och man var på skärgen. Så tidigt som 1595 antecknades det första kända uppgifterna om Lasmobornas skärgårdsliv i domböcker. Då Olof Persson från Lasmo åtalade sina socknemän för att föra sina får och kalvar till Ängsholmar och med våldbete göra dessa stor skara. Rätten ansåg att Lasmoborna fritt skulle få utnyttja njuta sina skatteägor Ängsholmar i vad namn de hava kunna. Sedvänjan att utnyttja skärgårdens Ängsholmar måste ha varit betydligt högre. Men det var störningar i sedvänjan som ledde till anteckningar i domböcker. Uppgifter om uppkomsten av fäbodar i Lasmo skärgård har antecknats redan från 1760. Då rätten behandlade Lasmobornas inre stridigheter beträffande bruksrätten för bete och höbärningen på holmarna. Vid höstinget 1760 meddelade hans svenskar och Mikael Karlsson, båda från Lasmo, att de byggt fäbodar på Helsingön eller Oxön, som sedermera blev ett viktigt fäbodställe. Byborna hade vid byarådet föregående år beslutat att dessa två skulle få låta sin boskap beta där sedan höet bärgats. De andra grannarna skulle istället hålla sin boskap på Risön. Sämskar klagade över att grannarna inte bärgat höet på Helsingön och gräset hade kvalnat och blivit mindre musk. Vid tinget fick männen rätten att föra sina kreatur till Risö sedan höbärningen var där avslutat. Från byarna till skärgården. I de olika byarna hade man ordnat sina färder till skärgården på olika sätt. Men man kan antaga att till exempel Finnes hemmans transporter representerade det ursprungliga sättet. Fäbodvistelsen började där den 25 juli efter höbärningen och fortsatte till slutet av augusti. Sammanlagt varade 5 veckor. Från Finnes fraktades korna med så kallade kobåtar som var ungefär 25 fot långa. Det fanns fram till i båtarna fanns 3 platser för roddarna och i aktern 1 plats för styrmannen. Båten styrdes med en åra. Vid förligt vind användes dessutom ett litet sprisedel. Varje gård hade sin egen båt. Kobåtarna användes också för andra transporter. Man transporterade lövkärvar för fåren, sedeskylar från holmarna till samt byggnadsmaterial. Som insamlade under åren 1979-1980 material som anknöt till fäbodriften. Hembygdsföreningens och Lasmo kommuns och Lasmobornas gemensamma plikt att bevara det minnesmärke som det här livsföringen har lämnat efter sig. Följande inslag blir sång till gitarr av Susanne Sarin har vi på programmet, men hon är gifta sig så hon heter Susanne Kakko nu för tiden. Varsågod. Sista heter Solgluttan och trollet, den har en ganska känd. Dagen går mot solnedgången, en stund till hålls dagen fången, solen stannar till och far. Mörkret faller
Men där nere på Trollstigen har en gnutta solsken stannat kvar. Och gnuttan ber om ursäkt när den snurtar vid ett troll. Och trollet säger, spelar ingen roll. För troll vill nog ha ljus, men det ska vara som ett låg. Varken gör nog till eller från. Trollet sneglar under luggen, låtsas inte om ett bugg, men står där ändå, fumlar lite grann. Gnuttan spelar ut reflexer, någonting i hjärtat växer när de råkar nutta vid varann. Du är en vacker gnutta, du ska bli åt samma håll. Säg, har du lust att följa med ett troll? Du bländar mig förvisso, men jag tycker om ditt ljus och ber dig stiga på i mitt hus. Gnuttan studsar fram och åter, hoppas att du mig förlåter när jag tackar dig därtill. Du förstår, jag vill det nog, men snart blir allting mörkt i skogen. Och då far min låga vill. Och mörkret föll och gnuttan dog, så att man ingen såg. Men trollet såg sig undrande omkring och muttrade, en gnutta sol, ja det ska jag ha i hopp. En gnutta sol, det gör väl ingenting. Följande inslag är vår traditionella folkdansare från Lasen. Varsågod med och visa upp er. Thank you.
Thank you.
Thank you.